grattis LFC, ni är helt fantastiska. Vilken säsong, ett jättegrattis. Grattis till guldet! Grattis LFC till guldet, jättebra gjort. Grattis! Grattis till SM-guldet, ni är bäst. Grattis till guldet LFC. Stort grattis LFC. Grattis LFC. Tjena, Niklas Persson LFC. Vill bara passa på att gratulera till SM-guldet och en fantastisk säsong. Ett stort grattis till Sveriges bästa damfotbollslag. Grattis LFC, ni är bäst! Grattis LFC! Grattis LFC! Grattis LFC! Jag skulle bara säga stort grattis till SM-guldet. Grattis! Grattis! Grattis LFC! Grattis LFC! Jättestort grattis till SM-guldet. Grattis LFC! Grattis LFC! Hej, här kommer en hälsning från Bergen. Jag är på turné. Linköping. SM-guld. Alltså, stort. Så jävla stort. Grattis, bra jobbat. Fira ordentligt. Vi ses.